Are you talking to me? Are you talking to me? Hey, buddy. Hey, I'm talking to you. I am talking to you. You know, you talking to me? Huh? You think you're talking to me? Well, let me tell you, buddy. Watch out. Watch out. Robert De Niro. Move over. You're in trouble, buddy. You're in trouble because I am talking to you. Did you get that? Did you get that? Well, this is what we in Sweden call a ryttarpistol. Och den är från 1851. Och jag skulle gärna vilja ha tag på de där två ryttarpistolerna som någon stal tydligen ifrån mig när jag var i New York. Så jag skulle vilja försöka få tag på de här. Tror du vi klarar av det? Du förstår, den här fungerar fortfarande. Det är bara det att man stoppar svartkrut här. Det blir en jävla smäll. Du får passa det. I want these pistols back, okay? Even the Americans are gonna be a little worried when they see you coming. So watch out, Robert De Niro, eh? You think you're talking to me? Nah, you're not talking to me. I am talking to you, buddy. Got it? Bra. Bra, då kanske vi kan få igång lite handel här. Ja, och köpa tillbaka de här pistolerna för en billig penning. Vad säger du om det? Någonting så? Well, I think so. So let's make a deal, okay? I know how to make a deal nowadays. Over the net. See you later. Bye.